MFF-fans, nu ska ni få en liten inblick hur det ser ut i vårt omklädningsrum här på Guldfågeln Arena. Så häng med här nu. Här borta sitter jag, nummer 2, i mitten av omklädningsrummet. Ser rätt städat ut faktiskt. Ett par gamla tofflor som har hängt med i några år. Här är min träningskorg. Det ser vanligt ut. Rätt mycket kläder nu på försäsongen. Här har vi ett pulsband som vi använder hela året. Här inne kanske inte har så mycket att skryta med. En vaxburk, ett schampo efter träningarna. Benskydd som man fått från David. De luktar inte hallon. Sen har jag ett par skor och lite joggingskor. Sen är det inte så mycket mer jag är mitt på min plats. Det är Filip Sakipidis. Ser rätt så städat ut också. Han har ett par joggingskor. Sen vet du ju alla om som spelar med Filip att han är väldigt fåfäng. Det ser vi framförallt på de här skorna. Färgglada skor. Likadant med de här lila skorna. Det är inte någon annan som hade testat på de lila skorna, men Fille gör allt för att se snygg ut. Går vi vidare igen. Ser ändå vissa har rätt så stökigt, men jag går bort till nummer 14 här borta, Stefan Larsson. Han har inte så städat. Han har alltid mycket skor, en färgglad jacka också. Tittar vi in här i skoavdelningen så har det var också rätt så mycket färg i de skorna, och Stefan har alltid genom åren haft oerhört mycket skor. Jag vet inte varför. Han kanske sparkar för mycket i marken. Jag har ingen aning. Här bak har vi skohylla. Eller vad man säger. Rätt så mycket skor. Mycket skruvdubb. De är inte så aktuella nu på gasten eller konstgräs, för det är alldeles för hårt. Och hårt underlag också. Sen har vi inskaffat ett nytt pingisbord. Innan så stod tvättkorgarna här i den centrala delen av omklädningsrummet. Men vi är oerhört nöjda med det här pingisbordet. Och det har varit många matcher nu första veckan när vi har kommit tillbaka från ledigheten. De bästa hittills är David Elm som har en grym forehand. Men det har han fått från sin tennis i sin ungdom. Rasmus Elm är riktigt bra också. Och Kalle som uppflyttar från Tipselit. Som flyttade upp förra året. Här är ett vanligt bord där vi har energidrinkar och vitargodryck och bananer och sånt efter träningarna. Några positiva meningar på tavlorna här. Lite stödord som kan göra att vi blir ännu bättre mentalt och förhoppningsvis ute på planen också. Sen går vi in i duschrummet här. Här har vi ett isbad. Eller kallbad eller vad man ska säga. Används väl lite mer på sommaren när det är lite varmt ute. Sen har vi 6 stycken duschar. Riktigt sköna duschar faktiskt är det. Sen här inne så har vi en bastu. Den är inte jättestor. Men får vi platsen 7-8 stycken kanske samtidigt. Så det blir lite intimt ibland. Det är härligt. Vi är klara med duschrummet. Inte så mycket mer kvar att visa från omklädningsrummet. Det är egentligen bara det här bordet här längst bort i hörnet. Där det ofta ligger tröjor och sånt som autograf, signering och sådana grejer som vi brukar skriva på. Det brukar ligga några tröjor per dag som vi skriver på. Det var det jag hade visat från omklädningsrummet. Jag tänkte avsluta med en liten tävling. Tänkte lotta ut ett par skor som jag använde. Inte så många gånger, men några gånger blev det. Och frågan lyder. Jag har spelat i Kalmar FF sedan 2009. Men kommer från ett annat ställe. I vilken stad i Sverige är jag född i? Ni kan nog höra det på dialekten. Det är ett litet tips.